Nu ska vi prata om något helt annat, nämligen att vi alla tror jag har saker som vi är mer eller mindre rädda för. Men vissa har betydligt större problem än så, de kan vara skräckslagna. En av dem var Hillevi Nylander som varit rädd för vatten i hela sitt liv. Hon har undvikit att bada och haft mardrömmar om nätterna, men sen fick det vara nog. Hon bestämde sig för att kasta den där skräcken i sjön idag. Älskar hon att bada. Vi ska prata om rädslor med Hillevi såklart. God morgon. God morgon. Och Anette Pavlovic, psykolog. Ja, Hillevi. Hur såg din rädsla ut för vatten? Hur länge hade du den? Ja, det var ju så här att alltså den här vattenrädslan var ju störst för länge sedan. Sen har ju det här varit en pågående process under mer eller mindre hela livet. Och jag, om jag vill säga så här, mamma och pappa kunde inte simma. Och deras taktik var väl mer eller mindre att hålla oss från vattnet. Och det är ju inte kanske det bästa. Men sen minns jag ju när, ja men till exempel när man gick i skolan och så här, då ingick jag ju den här klungan som fick hjälp att jag liksom simstöd och så här och ja. Men och din bror var ju ute för en tragisk olycka. Ja, också. Precis. Han drunknade ju. Ja, för 31 år sedan drunknade han på midsommar och han var ju blev 37 år. Och det gjorde inte saken inte bättre heller. Nej, precis. Nej. Men sen är jag ju i grund och botten sån att jag gillar inte att ha begränsningar och rädslor och så här, utan jag jobbar medvetet med mig själv. Men när kände du att nu får du... Okej, att du har jobbat med det länge, men när kände du att nu räcker det? Nu måste jag verkligen aktivt när jag rent konkret och verkligen bestämde mig, det var nog strax innan jag fyllde 50. För 4 år sedan. Då tog jag tag i vissa saker som jag kände att... Alltså, mitt mål i livet är att känna mig fri och frihet i allting. Både i mitt liv och i relation. Alltså, jag vill känna frihet, det är grejen. Och har jag då ett hinder och någonting som jag har som ligger och blockerar och begränsar mig, då måste jag liksom... ta manne. Ja. Så. Tog du tag i det här själv eller tog du hjälp? Nej, jag tog tag i det själv. Och min hjälp var ju att jag är väldigt kreativ och konstnärlig. Och så jag fotade vatten och jag målade vatten. Det var så du började? Ja, liksom. Precis. Ja. Och jag stod ofta nere på kajkanten och, liksom, och sträckte ut armarna. Och så hade jag vatten så här och så... Så omfamnade jag vattnet. Ja, men du är lite blåklädd idag. Ja, jag älskar ju blått. Liksom. Ja. Yes. Det är en fantastisk historia, Hillevi. Vi ska fortsätta prata om den såklart. Men Anette, tack. Du ler här när du hör Hillevis väg tillbaka. Men den innehåller ju fruktansvärda saker också. En bror som drunknade och det här med att hennes föräldrar höll henne borta från vatten och så. Vad säger du när du hör det här? Alltså, jag tycker att det är så fantastiskt att man... eller vi själv på eget bevåg tar så kloka steg. Närma dig din rädsla på det här sättet, att titta på det, omfamna det, det är fantastiskt. Och att faktiskt ta dig framåt på det sättet du gör. Folk brukar komma till mig för att få hjälp med sina rädslor. Och då kan det i och för sig vara mer allvarliga rädslor också, alltså mer djupt sittande. Du säger jag vill inte bli begränsad. Nej, precis. Kör på. Jag blev fascinerad över att Hillevi så intuitivt klokt närmar sig. Ja, det känns ju verkligen målmedvetet också, tycker jag. Och jag förstår att du har varit väldigt noga med att inte överföra din rädsla då på dina barn, så att säga. Har du lyckats med det? Ja, det har jag. De blev ju satt i simskola och så här. Och... Nej, de är inte vattenrädd, det är de ju inte. Nej. Men hur förklarade du för dem? Mamma kanske håller sig vid kanten. Ja, men jag förklarade väl hur det var i min uppväxt och så här med mamma och pappa och så. Och att jag har varit lite halsgrej och så där. Vi säger när vi var i badhuset och vi var ute på djupet, då kanske jag inte ville vara mer än en halv meter från kajkanten för att vara liksom beredd om det blir någonting och sådär. Så men Hillevi, så är det inte idag. Hillevi, kan du berätta om första gången du liksom tog ett bad, ett dopp? Så att säga. Vi har fina bilder på det.
Ja, jag hade tagit dopp innan. Ja. Men du tänkte på när jag lärde mig flyta, kanske. Precis. Det var... Titta här, vad fint. För 3 år sedan, ja. 2012. Ja, det var, det är helt fantastiskt. Det där är så... Ja, det där är det bästa. Det är magiskt. Om du ser ut att vara ett med vattnet. Ja, precis. Där. Jag bara låg där och guppade som en kork. Det var helt... Och det som det förde med, det är att det har flyttat in ett lugn i mig. Alltså jag kan känna en annan avspänning och en annan avslappning. Och vi säger, om jag har svårt att sova så kan jag ligga liksom och bara slappna av och bli lugn. Så det har... Och det är precis som jag hade innan, hade jag något svart klump, men den har liksom tonats ut och blivit ljusare. Ett annat stort steg var när du badade när det var mörkt vatten, alltså djupvatten första gången. Det var också en stor grej. Ja, det var år efter. Ja. Och det där är superdjupt alltså. Ja. Men det var helt underbart. Du är ju jättecool, alltså. Jag tycker det är fantastiskt. Men Anette... Hillevi tog tag i det här själv. Man kan få hjälp och du är en av dem som kan hjälpa till med det. Men har du några, så det skulle vara bra med några tips och råd så där, vad man kan tänka på? Det första, och det som jag verkligen reagerade på här, det är att först och främst säga, okej, det här är ett problem för mig. Jag känner mig begränsad av det här. Och sedan då bära sig åt, tala till sig själv, relatera till sig själv, göra saker med sig själv på ett sånt sätt så att man förvandlar sig själv till den trygga personen man skulle vilja ha vid sin sida när man är rädd. För att väldigt ofta dömer vi oss själva när vi är rädda för någonting. Jag är dum, jag borde ha fixat det här. Nej, tala vänligt till sig själv. Där kom den här också att stå. Jag vet att du också pratar om att man ska göra upp en plan. Ja, man gör upp en plan. Så första steget är ju egentligen acceptans och självrespekt. Jag är rädd för det här. Okej, nu vill jag dela med det. Och då gör man upp en plan stegvis. Steg som ska vara utmanande men möjliga. Och så hela tiden ha med sig den här gode vännen i sig själv. Så att man är en trygg plats för sig själv. Och sen tar man de här stegen som du klokt har gjort via din kreativitet och faktiska handlingar. Och sedan så kommer det viktiga att när man väl är vid det här drömmars mål så ska man vidmakthålla, man ska fortsätta. Man ska och vara beredd på bakslag också. Man ska vara beredd på bakslag och man ska komma ihåg att det här är ett bakslag. Det är inte ett misslyckande. Mm. Jag testade men jag klarar inte. Utan nej, jag testade så fick jag ett bakslag. Men det är bara gå tillbaka till mina tidigare steg. Fick du det, Hillevi? Nej, jag har inte fått något bakslag. Nej. Jag ska inte ha det heller. Nej. Men det är ju, alltså, om vi talar för, alltså, alla är ju unika så att säga. Varje ens rädsla ser olika ut och så. Men finns det någon process, alltså, någon tidsspann här som du tror, alltså, nej. Minst ett år eller ett halvår, eller det kan gå på 3 veckor eller det kan gå på 2 år liksom. Ja, och det kan gå på 2 dygn eller 1 dygn eller ett par timmar. Men jag vill alltid vara väldigt försiktig med det här tidsspannet, för det handlar ju igen om vilken typ av rädsla har jag, hur länge har jag levt med den, vilka omständigheter har jag omgetts av. Här har vi en väldigt försvårande omständighet med en förlorad bror. Ja. Så att, men samtidigt så är det inte säkert att ens det kommer att påverka hur lång tid det tar. Hillevi, jag ska träffa Therese Alshammar sen, en av våra största simmare genom tiderna faktiskt. Och hennes relation till vatten ska bli spännande att höra. Men din relation till vatten idag, hur ser ditt liksom liv i vattnet ut idag? Om du står med det? Ja, nu... Om jag inte badar så ofta nu, då är det för att det är för kallt i vattnet. Ja. Det är väl det som håller mig tillbaka. Ja. Men så annars tar jag väl alla möjligheter. Som när jag gick på, via sjukgymnasten så gick jag på vattengympa för något år sedan. Och då passade jag på där att flyta. Ja. Så jag tar ju alla möjligheter bara liksom att få känna känslan och den här djupandningen. Ja, det är helt underbart. Du flyter med helt enkelt. Yes. Det är bra. Yes. Ja, det känns jättekul att höra. Och vilken fantastisk historia. Och man blir glad bara att titta på dig. Tack snälla. Och tack också för fina råd. Jag tror det är många som kan känna igen sig i de där grejerna och ta tag i dem. Och vill ni hitta de här tipsen igen mer i skriftlig form så gå in på vår Facebook-sida. För där finns det här klippet med. Och där har ni också Anettes punkter. Tack snälla. Tack snälla.